till höger och kör in på grusväg. Hej igen. Det här blir alltså tredje filmen på från Jämtland och ner till Malmö som längst. Och nu är vi på väg uppåt igen, fast vi har inte kommit så hemskt långt. Och idag så ska vi inte mer än kanske en 7-8 mil till. Idag har vi faktiskt haft dåligt väder. Det har regnat och varit lite trist. Men då åker vi lite mer faktiskt. Så det har gått ganska bra ändå. Och självklart så missar vi ju inte kaffet även om det regnar. Så nu har vi stannat här och diskat. Och då var det faktiskt ganska bra med våran buss vi har idag. För ni ser, vi har ju faktiskt tak. Så vi klarade oss från att bli blöta när vi har stått och diskat. Så den har sina fördelar den här också. Nu ler David. För vi har lite olika syn på det här som ni kanske vet. Men nu blir det kaffe och en skorpa. Och sen är det dags för tredje leveransen av Davids prylar på taket. En dragkrok, den ligger. En dragkrok. Du kan visa där den ligger. Den kan jag visa. Det kan ju vara någon som tycker det är intressant. Även om jag inte tycker det är speciellt intressant. Där sticker den ut. Och den försvinner då här. Inte så långt från Älmhult. Den här gången så blir det faktiskt pulverkaffe. Annars har vi druckit riktigt kaffe sen jag berättade om att jag inte klarar av det. Och jag har varit bra i magen sen dess. Så det är nog kaffet som jag inte tål riktigt. Men en kopp nu och då. Om det är så att ni inte har varit med oss på någon film förut eller sett någonting från våran kanal, så kan jag tala om att vi är 2 helt vanliga pensionärer som åker i våran VV-buss. Och just den här bussen, den har vi faktiskt åkt i nästan 30 år. Så det har blivit många resor och många mil. David, hur många mil kan det vara? Har du koll på det? Det jag har koll på det är att hela bilen har gått 50 000 mil. Alltså har vi kört det? När jag köpte den har den gått 5. Okej. Jag har kört, ja kan man säga. Ja, ni hör. Några mil har vi faktiskt åkt i den. Nu kör vi med den här året runt. Men varje sommar i stort sett sen vi träffades så har vi varit ute och åkt lite olika turer. Så kolla in våra spellistor. Om ni går in på första sidan på våran kanal så hittar ni en del av resorna. Kan ju vara så att någon är intresserad av de platser vi har besökt. Och vill få lite tips så kan ni kolla där. Nu ska vi dricka kaffe. Jag mötte alldeles nyss en timmerbil, men då hade jag inte kameran framme. Och då säger David att möta en timmerbil på den här vägen, han sitter säkert. Det är vi som måste flytta på oss. Men vi har sett att det var lite avverkningar här efter vägen, så att det är väl där han har varit och samlat upp timmer. Men det var inte den största vägen. Ja, det var åt det hållet, ja.
Ja, det var väl så där då en 3/4 prat och en leverans. Så nu är det snart tomt på taket. God morgon på er. Nu såg jag gladare ut än jag känner mig för jag är lite seg idag. I natt har vi sovit på en parkering här i Älmhult. Träffat vänner, levererat grejer. Och nu har vi varit på Maxi och handlat lite och om en liten stund så ska vi faktiskt åka till Ikea och äta frukost. Alltså man kan väl inte missa att åka till Ikea när man är i Älmhult. Älmhult där allt började en gång i tiden. Så det blir frukost, kanske lite shopping och kanske lunch med. Vi får se. Vi är jätteglada idag ändå för att idag så regnar det inte. Vilket det gjorde igår. Men idag ser det ut att bli bra. Så häng med om ni har lust. Ja, det blev frukostpaket på Ikea. Hon sa att det var nytt det här. De hade lite olika sorters paket. Men det här var ju verkligen inte samma som i Sundsvall. Men de kanske har ändrat där också. Ja, det var nog lika. Ja. Gick det bra att äta? Var det gott? Ja. Lagom mycket? Ja, det också. Ja. Så jag tror inte jag behöver något kaffe Nej, jag ska ta lite kaffe till mattan. frallan här. Här var mysigt. Här kan man nästan tro att jag har varit och inrett. Ja, det var snyggt. Och fint påslakan också. Samma som vi har. Ja. Så här blir man efter några timmar på Ikea. Hur då? Lite avslagen. Ja, det är jobbigt. Men då är det bra att äta lite Polly. Ja. Det är grejer. Gott är det. Det är jättegott. Vi vill inte påstå att vi har Här ser de ut. stor... Så ser de ut, ja. De är jättegoda. Vi har storhandlat direkt men här ligger i alla fall en del av det vi lyckats komma över. Här har vi hittat en fin plats ikväll. En parkering utan restriktioner vid en vandringsled. Med alldeles nya och fina möbler. Och en fin grillplats. Med ved och soptunna och det finns ett torrdass också. Nu ska vi gå en liten bit här. Det är någon sån här krumelur här. Som betyder väl något fornminne. Vi ska se vad det är. Välkommen till fots. Man får passa på lite mellan skurarna idag. Här kollar vilka breda stengärdsgårdar det är. Hälften brukar de väl vara ungefär. Ja, men de har väl haft så mycket sten. Alltså. Ja. Och då är det de av med dem.
ska man gå. Här ska man gå in. Här ska vi se. Gravröse drottningarör. Rösen är gravmonument av sten uppförda med teknisk skicklighet. I deras inre finns vanligen kallmurade konstruktioner och stenkistor. Vid utgrävningar har ibland hittats bronsföremål som rakknivar och pincetter som de döda fått med sig i graven. Jag hade ju faktiskt behövt en pincett. För jag var lite orolig för en liten fläck. 27 meter i diameter och 3,5 meter hög. Ja, men det stod där att det var skyddat. Så då blir det ett problem för dig. Men om man skyndar sig och springer därifrån så har man gjort det. Ja, här har vi ett litet torn. Jakttorn. Är det det? Jag tänkte det var så att man skulle kunna titta upp på röset, ja. Röset. Nej, det kanske är ett älgjaktstorn. Ja, nu ska man inte... Om jag går upp där så filmar du mig. Nej, men jag tror inte man ska gå på det. Tror du inte? Nej, det tror jag faktiskt. Tror inte jag heller, men därför, just därför så ska jag... Och här har de slagit hö. Nykulla utsiktstorn. Öppen från 1 maj till sista söndagen i augusti. Lördag, söndag, helgdagar 11 till 17. Under juli månad även öppet vardagar. Aha. Vi kommer inte upp i tornet. Nej. Men vi kan i alla fall gå upp och titta. Vad står det? 58 till 2008. De har någon mål på någonting här. Ja, just det. Jag tror. Och nu har de gjort bord av det. Ja. Alltså tornet var ju förstås inte öppet så här en vardagskväll, utan skulle man ha en visning så fick man lov att höra av sig. Och det gjorde inte vi. Här ser man hur den här leden går. Hur lång är den då? Alltså jag har läst att den totalt ska vara 10 mil. Men just den här biten vet jag faktiskt inte. Det är främst en vandringsled, står det, men den fungerar även för mountainbike om vi visar stor hänsyn mot människor och natur. Sigfridsleden utgör historiskt sett också en liten del av det pilgrimsleder som sträcker sig hela vägen från Spanien till Nidarosdomen i Trondheim. Ha! Det var ju lite häftigt. Otroligt. Man undrar hur ett antal lådor från någon sorts köksskåp kanske har hamnat här ute bakom utedasset. Det var ju fina lådor. Va? Det är väl ingen som har med sig lådor när de är ute och vandrar. Jättemärkligt. Ja, det är sånt här som är så tråkigt att se. Ja, här var det lugnt och skönt. Inte en människa. Och så kom den här stora, så vi fick faktiskt flytta på oss. Ja, han skulle bara vända. Och så ska de nog lasta timmer här. Ja, nu kan vi köra tillbaka till Soden i alla fall. Och vi har precis fått ett jättehärligt besked.
våra goa vänner i Östersund fick sin lilla flicka igår kväll och allt har gått bra. Så nu är vi lite extra glada idag. Oj, så roligt. 4:e barnet, 2 flickor och 2 pojkar. Vi är glada för deras skull. Ja, nu blir det lite extra fest idag. Vi kanske ska fira vi också. Men vi får väl fira med en bakelse. Och så får vi vänta tills vi får hålla i det lilla livet igen när vi kommer hem. Ja, ni ser. Det är tur att vi inte har fika klart än. För nu är vägen blockerad. Men det gör ingenting för oss. Här sitter han och njuter i solen. Och så ska vi sätta oss här då och äta frukost. Och så kom den här lastbilen och lastade timret. Men det var inga problem. Vi flyttade på oss lite grann så han kunde svänga runt med sitt ekipage. Visst är de fantastiska. De vänder på lite mindre nästan än en personbil. Ja, men alltså det var otroligt. Mm. Det var inte stor yta han tog. Så nu är vi liksom lite instängda här. Men det görs inte så mycket tänkte vi. För att vi har ingen panik idag. Det här är alltså, jag tror jag har sagt innan, men det är Nykulla rastplats. Och det är en del på det här Sigfridsleden. Som är cirka 10 mil. Oavsett vad jag har sagt tidigare. Den här etappen är ungefär 13 kilometer. Och så visar de lite grann hur man kan åka buss till lite olika och kliva av och så gå en viss bit av leden. Var den här som gick ända till Nordkap? Ja, nej, den går ända till Dromen, vad heter det? I Nidarosdromen i Trondheim. Ja, Trondheim, ja. Det är ju helt fantastiskt. Alltså den är väl länkad med andra leder förstås. Men man ska kunna gå hela vägen från Spanien och upp till Trondheim. Men det är enklare att köra bil. Ja, om det är det man är ute efter så. Björn han började ju gå. Ja, det var i Frankrike. Men det blev nog 20 mil bara. Ja. Men det är mycket i och för sig också. Ja, så det var en jättetrevlig plats. Den har vi prickat in på våran karta. Jag tror inte att vi direkt delar med oss av den. Inte för att vara sniken utan för att man kan hitta den själv också. Nu har jag gett så bra ledtrådar så. Och det är grusväg ett antal kilometer uppifrån den större vägen. Men jag tror inte det är något problem att åka ner. I alla fall inte med plåtisar och lastbilen har ju kört här för 100 gubbar. Det är klart att det går att köra. Okej. Ny dag. Vi åker vidare senare. Nu är vi ute på morgonpromenad. Kikko leder alltid. Jag leder. Jag sa att vi kan väl gå så där 10 minuter åt ett håll och så blir det 10 minuter tillbaka. Ja, då har vi fått våran dos. Då har vi fått en dos. Kanske blir lite mer idag. Vi vet ju att vi ska till ett ställe där jag har varit många gånger och gått. Men då är det asfalt. Tänker på att man kommer tillbaka. Ja, jag ska snart titta på klockan. Så ska vi se när vi har gått 10 minuter.
Men det är inte än, tror jag. Filmar du hela tiden? Nej. Men just nu gjorde jag det. Jag måste ju ha dig på bild. När du går där med händerna djupt nedsjunkna i fickorna. Ja. Det är ju så att man ska inte ta emot sig om man ramlar. Nej, Och då är det det är bra sant. att ha händerna i fickorna. Då kan man inte göra ja. det. Det ser lite nonchalant ut bara, tycker jag. Ja, det är möjligt. Knorrar hela tiden. Nu är han så rädd att det ska bli mer än 10 minuter. Ja. Han är rädd att jag lurar han. För det är bara jag som har tiden. Ja, men visst. Vi gick hyfsat raskt. Faktiskt. Ja. Jo, men vitsen är väl att... Vänta, får se här nu då. Ja, men det är lingon, det här, blommorna. Vilka är det? Ja, det här är lingonris. Ja. Så här blir det lingon. Och så är det blåbärsris också. Men jag ser inga blommor på dem, tror jag. Men det här är ju gammal skog. Men den är inte så tät. Nej. Det börjar bli lite blött, eller lite myrmark. Och jag känner att jag faktiskt är lite blöt om stortårna. Jag har inga vandringsskor direkt, utan det är mer vanliga gympaskor. Idag så blir det nog Eksjö, tror vi. Tack för att ni har varit med oss, och vi återkommer snart igen. Ha en jättebra dag, så ses vi så småningom.